flipping, flipping, man. I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the bottom when I kiss her. If you want onsdag morgon. Ska köra lite älghufs. Intervaller. Vi 6x4 minuter hårt och sen ska vi köra lite extra krydda på slutet. 90, 60, 30 sekunder. Så vi har väl värmt upp nu så nu ska vi köra igång. Får Peter filma lite. Ja, det ska bli intressant. Och se hur formen står till idag då. Dagens pass genomförs då. Hur känns det? Jävligt. Stumt. Nej, det var jobbigt. Körde som sagt 6x4 minuter och sen på slutet körde vi två set med 90, 60, 30 sekunder då. Och då var det full sura. Så det var mycket mjölksyra där på slutet. Panera och bröstet då. Talas det. Bröderna i Ander då. Vad hade ni för maxpuls? Ja, det noterar vi kanske. 195. 196 tror jag. Ja. Jens hade maxpuls idag. 185 tror jag hade. Oh, laktat. Ja, tvåsiffrigt minst. Det känns som det behövs lite formträning till för att kunna slå riktigt i taket. Ja, men det är långt till säsongen. Ja. Nej, fan, det är ju februari man ska vara i toppform. Så det finns att jobba på. God morgon. Tänkte visa lite vad jag äter idag. Det var några som ville se det så jag tänker att jag kan göra det. Och som vanligt börjar vi väl med frukost. Frukost är ju bästa måltiden enligt mig. Som vanligt brukar jag alltid äta havregrynsgröt. Nästan varje dag. Tycker jag är gott. Så här har vi havregrynsgröt med lite bär, macka, ägg. Givetvis kaffe. Det är viktigt. Och sen har jag ett glas med lite bär och grönsakspulver. Den här Elite XL. Som jag blandar med lite vatten bara. Sådär. Så här har vi dagens frukost. Så jag ska slänga i mig lite frukost här och sen ska ut och skata. Vi får se hur det går då. Det är första natten eller morgon med minus. Så vi hoppas att det inte vägen allt för hal. Så att vi kan åka rullskidor då. Slipa stavspetsarna lite kanske. Nu när asfalten är så himla hård är det nog att man har vassa spetsar. Annars kommer det inte kunna gå åka. Jag brukar slipa med en diamantslip. Eftersom att det är hårdmetallspetsar. Oj. Om man inte vassa stålspetsar nu då kommer det bli skit att åka. Man kommer inte ha någon fäst överhuvudtaget. Nästan. Ser ut att bli en fin dag. Trots att det är lite kallt men det är väl lite härligt att det är så. Vilken dag va? Ska jag käka jag och snart lunch. De här fick ju mycket käk om nu på förmiddagen. Klar med passet. Vi är längst upp i byn så nu är det bara att rulla ner och hem och sen iväg och käka. Fint pass. 2,5 timme har vi snart skrapat ihop. Då så, nu är jag duschad och klar. Klockan är snart 12 så nu ska jag åka på Åsarna Skicenter och käka lunch.
Jag har matspons där då. Jag brukar äta i alla fall minst en måltid där per dag då. Sen när Emil är hemma då lagar vi oftast mat hemma då. Så middagar brukar oftast bli hemma. Men nu ska vi dit och kolla vad det bjuds på för mat idag. Detta bjuds det på idag. Här har vi kålpudding med gräddsås och potatis. Och lite sallad. Sen hade de även ärtsoppa och pannkaka, så jag tänkte hugga in på lite pannkaka sen. Skål på det. Nu har jag vilat lite grann. Så nu är det dags att få isen och fika igen när jag ska ut på dagens andra pass. Så vi ska väl knåpa ihop någonting. Brödfacket. Som ni ser jag gillar ju hårdbröd. Men jag har något mjukbröd här som jag ska käka. Eftermiddagsfika brukar vara väldigt blandat faktiskt. Men idag tror jag det blir bröd. Sen blir det lite kvarg med någonting i. Ja, lite bär igen kanske eftersom jag hade det framme som jag åt vid frukost. Banan gillar jag att käka också, men jag är inte så sugen på det just nu. Men det är enkelt, gott, ger bra med energi. Just nu har jag faktiskt en period där jag äter mest smör. Det är gott. Upptäckt det på nytt så att säga. Innehåller mycket järn också. Det är inte dumt att fisa. Här har vi lite bär som vi plockade förut här i somras. Blåbär och hallon. Så något sånt här ser väl dagens eftermiddagsfika ut innan eftermiddagspasset. En till macka ska vara kanske sen då. Och givetvis en kopp kaffe igen. Så där ja. Mummare. Nu är med det hemma. Så då blir det att laga middag. Idag blir det köttfärssås och spaghetti. Tänkte göra köttbullar men hade inga ägg hemma. Och fattades lite andra saker. Då tar vi den enkla vägen. Ta den enkla vägen. Här har vi dagens middag. Köttfärssås, spaghetti. Sallad med grönkål, tomater, lök, vanlig sallad. Vad heter det? Isbergssallad kanske? Nej, jag vet inte. Det är i alla fall från det vi odlade i somras. Jag hade redan börjat spela in vad jag ska äta till kvällsfika här, men jag glömde vri på micken. Så nu får jag om allt. Jag har i alla fall här yoghurt, en banan och müsli med lite nötter och russin. Tänkte det är dags att äta upp bananerna innan de blir helt svart. Men det är inget fel på dem. Emily ska nog äta en jävla massa blåbär här. Jag åt faktiskt upp sista ägget till frukost och kvargen till mellanmålet. Och jag har glömt att handla idag så att jag då blandar ett glas med proteinpulver som jag kör. Det jag pratade om förra vloggen då. Den här. Och det innehåller ju vassleprotein och ärtprotein och sojaprotein. Så då blandar jag det med lite vatten. Så jag får i mig den mängd protein jag behöver inför natten. Så där har vi dagens mat. Som ni ser inga konstigheter. Vi syns väl imorgon. Ja, idag var det inte min dag, John. Är det inte det? Nej. Nej, jag känt det. Jag känt det. 3 timmar löpning på schemat. Styrkeövningarna för benen jag körde igår antar jag inte var bästa uppladdningen. Tungt. Men så kan det vara. Man överlever ju ändå. Ja, man gör ju det. Förhoppningsvis. Det är bara en halvtimme kvar nu. Jo. Hurra. Vi överlevde. Det är skönt att vara hemma. God morgon. Idag ska jag köra skiergintervaller. Stakintervaller alltså. Tänkte, eller ja, jag hade lika gärna kunnat kört ut också, men det var -2 i morse så att misstänker att det är väldigt hård asfalt. Och sen tycker jag ändå det är bra ibland att köra på skier just för att ja, men man kan ju kolla på vattmätaren och sådär och kolla hur vatten ändras beroende på teknik och allt sånt där. För det är inte dumt och sen är det väldigt lätt att få till tuffa intervaller då, som jag ska köra idag. Gånger 3 minuter. Körde på motstånd 6 och
7. Om det säger er något. Ja, vad jobbigt. Men bra. Ja, samma lika träning även idag. Och nästa vecka ska vi till Vårdalen, alltså landslaget då. Så det blir första snölägret kan man väl säga. Om man bortser från Torsby då, där vi har varit i tunneln. Men nu blir det ju, de har lagt ut en slinga på 2,5 km då i Vårdalen. Så vi blir där, jag tror det blir drygt 10 dagar. Ja, men vi ska avsluta vloggen här. Hoppas det var intressant. Framförallt det där med vad jag åt där under en dag. Så det var ganska många som hade önskat att vi hade sett det. Så ja, jag gjorde mitt bästa i alla fall. Nu ska jag fortsätta här. Vi syns nästa vecka. Hej då!